visa alla barn. Idag ska vi ha kul. Så, kolla, en fot lägger man här. Och sen en till. Okej, okay, så här ska man gå upp. Och sen ska barnen bli rädda? Ska barnen bli rädda? Nej. Nej, det är ingen rädsla. Alla kan gå. Titta. Det. Så här ska man gå. Ser ni? Ja, så här. Man ska ha balansen. Hur ska man komma ner? Jag kan inte komma ner nu. Nej, du ska vända dig. Okej. Ja, kom.